the highwayman. Nu sitter jag och klipper ihop den här filmen med lite sällskap av Theresia. Det är ingenting speciellt som händer, kan man säga. Vi badar lite, vi tar en promenad och sen badar vi lite till. Jag tycker det är bra. Det är bra. Jag tycker det är bra. Jag kör ingen mer. Det ser ut som en bongo. Nu är vi på promenad i vildmarken här och jag ska visa tjejerna någonting alldeles, alldeles speciellt. Titta vad fint här, nu börjar vi komma framåt mot någonting. Kolla vad vackert. Men ändå en besvikelse. Jag skulle ju visa dem, jag tror att det heter Vemogetti 19, men det hittar jag inte. Porte gazzone con un stemma a rete, una cupulella che vi si era aizzata, passa scampanianna pattuleta, con mano a papà da fa guardare. Tu vuoi fare l'americano, americano. Jag hade inte varit beredd om linsen hade ramlat. Ma se bevi whisky and soda. Okej, det var inte jättekul. Tu ballo terrolla. Tu gioca pesa bolla. Mei sord becca mella. Chi te li dà la borsetta di mamma tua fa l'America. Coppe! E fita. Ma si nati in Italia, sienta a me non c'è.